My name is Martin Beck. I'm from the police. This is Alice. This is Gunvald. Is your name Madi Tavisak? De har hittat ett lik i vattnet vid Bäckholmen. Några identitetshandlingar? Nej. Masken brukar inte ha det. Är du stamkund? De har hittat ett lik ute på Vansö. Äldre man, troligen mördad. Men vi har ändå beslutat oss för att köra utredningarna parallellt inom gruppen. Det innebär att du, Gunvald, kör kvinnan vid Bäckholmen. Alice tar Vansömordet och jag alternerar mellan fall. Ska hon leda en egen utredning? Polisen, sträck upp händerna! Ta bort händerna! Jag ska ta hand med dig! Du, hon Alice Levander. Vad gör hon? Känner du henne? Om de inte är kapabla att samarbeta, då har vi ingen användning för dem. Som par. Så obärig vill ha bort mig. Men om du tvingar henne att välja, så tror jag inte det blir till din fördel. Ja, det är Alice.